Årets målvakt är Hedvig Lindahl och Robin Olsen. Hedvig Lindahl är i spelet med fötterna så skicklig att hon är ett anfallsvapen i vilket lag som helst. Stor matchvinnare under OS med avgörande straffräddningar vi aldrig glömmer. Robin Olsen är dansk cup- och ligamästare. Under hösten har han fått sitt stora genombrott i landslaget med avgörande insatser i VM-kvalet. En stabil målvakt som utstrålar stor pondus. Ja, Hedvig, grattis på nytt får man säga till dig. Första gången du fick den här utmärkelsen, det var 2004. Då förstår alla att du har varit med ett tag, eller hur? Hur skulle du ranka just det här året prestationsmässigt i din karriär? Tack för det första. Ja, jag är ju en av inventarierna nu i svensk fotboll. Men ja, det här året har verkligen varit en av de bästa tillfällena. Definitivt att kunna bidra på ett sånt sätt i ett stort internationellt mästerskap och kunna komma hem med en medalj. Det är ju jättehäftigt. Ja, verkligen. Du är uppe i 131 landskamper. Thomas Ravelli, han har stannat på 143. Hur sugen är du på att bli Sveriges mäste landslagsmålvakt? Mycket sugen. Så han kan känna sig hotad. Jag har full respekt för alla målvakter som har spelat. Och på Thomas tid så spelar de nog säkert inte lika många matcher som vi gör idag. Ödmjukt. Men jag vill nog spela ett tag till och förhoppningsvis så kan jag slå det rekordet. Härligt. Robin Olsen, han förbereder sig för fullt inför morgondagens Champions League-möte, men han har skickat den här hälsningen. Hej, hej. Jag skulle vilja tacka så hemskt mycket för priset som årets målvakt. Ni ska veta att jag är väldigt stolt och hedrad av att ha fått priset. Tyvärr kan jag inte vara på galan ikväll. Vi har en viktig match för morgon i Champions League. Men så vill jag tacka Jorin, min familj, min sambo Mia, min dotter Alicia och alla människor som har hjälpt mig runt omkring inom fotbollen. Så tack så jättemycket. Årets målvakt 2016, Hedvig Lindahl och Robin Olsen. Grattis.